Mohamed Tesari heter jag och är reporter på Nyheter 24. Och här sitter jag tillsammans med vår nöjesredaktör Gabriella Bark, som ikväll kliver in i diktatorn, eller en diktatur, på SVT 2 klockan 8:30 ikväll. Mm. Där hon låtsas in tillsammans med 7 andra deltagare. Yes. Bland annat så är en av dem en renodlad nazist av det man har läst i tidningarna, och de är i alla fall. Mm. Tänkte kolla lite med dig, hur kände du inför det att leva tillsammans med en nazist i 8 dagar? Ja, vi visste ju inte att han var nazist när vi klev in. Det var väl någonting man av rent sunt förnuft kanske mer och mer förstod, med tanke på att han hade ju, ja, men, om man tänker rent stereotyp, så hade han ju stålhätta på kängorna, militärbyxor, symboler på alla sina tröjor. Och, vad för slags symboler menar du? Men det är inga nazikors då, men det var ju så. Nu när man ser efterhand, eller när man tänker på efterhand, så ja, bara blir det 1+1. Men ja, jag tänkte på att han har ju en snapback caps under nästan hela produktionen. Ja. Och det är ju få nazister som är lite halvt hiphop nazister. Ja, nej. Så det var väl kanske där skon klämde för mig, för att liksom ta honom för en renodlad nazist. Nej. Utan han kanske inte var så en sån påläst nazist då, utan mer hobbynazist, vad vet jag. Men jag tänker mig, alltså, du verkar inte ha någonting emot det. Nej. Nej. Och varför inte? Att bo med honom, ja, har jag inte. Alltså, känner du att det liksom gav någonting, eller tycker att det är bra att man blandar? Nej, men jag tror att det här samtalet mellan människor är väldigt viktigt, oavsett vilka åsikter man har. Jag tror att det är det som vi har saknat här i Sverige, och det är det som har gjort att Sverigedemokraterna, att det gick så bra för dem i riksdagsvalet. Så när folk börjar hacka på... Att man stänger dem ute liksom? Ja, man stänger dem ute istället för att stänga in dem i en diktatur. Nej, men jag tror att det här när folk börjar hacka på produktionen och smutskastar diktatorn nu för att det var folk med främlingsfientliga åsikter där inne, då tror jag att man, det är nästan till att tänka lite lika långt som näsan räcker. Det känns nästan på lågstadienivå. Vi har kommit längre än så nu. Vi vet ju att vi måste snacka med folk och lära av varandra för att komma någon vart. Det är därför jag tror att Jimmy ju ändå, ja, det får ni väl se, men fyller sin funktion, för att Jimmy är då alltså nazisten och inte Åkesson. Nej, precis. Ja, men hade ni några konversationer där inne som du känner gav någonting? Vi hade väldigt mycket konversationer där inne som gav väldigt mycket, och bland annat om främlingsfientliga åsikter. Och det var kunniga människor där inne som hade mycket bra att säga. Var det några som sympatiserade med honom? Det får ni se. Helt enkelt. Är det ett ja? Det är inte ett ja, men det är absolut inte ett nej.